Ja, det är annandag påsk och vi har haft tävlingar på Sovalla. Därför spelar vi in det redan nu. Det innebär också att det har varit svårt att få tag i program. För de ligger på tryckeriet och väntar. De kommer imorgon. Men vi ska nog lösa det i alla fall. Vi inleder ju med ett sprinterlopp. Och Digital Darling, stark favorit tycker jag. Bra läge här bakom bilen. Johnny Bekem, kanske värsta motbudet, brukar vilja köra sig rygg. Den har spår 1. Demokrat gör debut i regi Kattis Lönström och den har väl definitivt släppat Digital Darling om den skulle ta sig fram först till ledningen. Utav övriga så är det ju, tycker jag, bara 8 Ranch I Do som har visat lite form. Slog på en galopp senast men var ju väldigt bra gången innan dess. Vi hoppar vidare till andra avdelningen. Bästa spiken här, New Approach, fortsätter ju imponera. Har fått en liten biloperiod nu och startat rätt så tätt i övrigt. Kan vinna 5:e raka segern här på Sovalla i sin nya regi då. 8:e spår, motbuden, 1 Independence, en fin häst. Men jag tror inte den kan ta emot New Approach hela vägen. Ska jag nämna någon till? Jag tyckte att nummer 7, Socrat Dunoyer, var ju kraftigt förbättrad aktionsmässigt i sin årsdebut när han vann. Men det är nog talvar för kort för att han ska komma in i matchen. 3:e avdelningen, ett fint 4-årslopp där vi har intressanta hästar. Jag tycker att Valmi är den som kanske nummer 3 har bästa läget. Vann kanske utan imponera senast, men som Punkare sa själv, man är på att köra bort det, vänta. Den kan ju mycket bättre. Vi har favorit kanske Salt and Lime som höll bra utvändigt ledare. Tyckte den såg inte riktigt lika bra ut för det loppet och därför lite frågetecken kanske. Corleone Boko gjorde det årsdebut senast. Det här är en högkapabel häst. Jag vill nästan påstå att det är den mest kapabla i loppet och måste också med. Vill också nämna Escape Maneuver som nummer 10 som gör dock årsdebut eller comeback i alla fall här efter en ditt frånvaro och det kanske inte är att formen är på där. Vi hoppar snabbt vidare till den 4:e avdelningen. Oracle Kronos blir favorit med alla sina raka segrar i protokollet. Jag vill ha syn, innerspår, tillägg. Ja, det kan komma på mellis. En som är riktigt bra, den som startar rygg, 13 Moving On. Men också det är ju ett chansartat läge. Men den där är riktigt bra. Det är en fin 4-årsmärk, kommer tillhöra de bättre och kan ju verkligen spurta till slut. Här kan vi nog börja leta lite skrällar. Nu har inte hunnit fördjupa mig fullt ut, men Peaberry givetvis nämner vi tidigt, nummer 11. Den har ju bättre läge springspår. Fredrik B kör med stort flyt. Ett Girl Power Dynamite från innerspåret, fin i kvalet. Det är nog bästa budet på startfållan. Vi kör alltid snabb takt idag och går vidare till den 5:e avdelningen, lärlingslopp, storlopp. 11 Ulrika Karsk, bästa hästen, sämsta lägena, 11:e spår. Kan ju öppna upp för skrällar. Ett Star Family har läge, känns mycket tidig. Utav övriga, ja, vad hittar vi där? Serbina, ja, den går ju bäst i ledningen. Frågan är om den kan hitta till ledningen. Noblish De Gato vill jag i alla fall nämna. Tycker jag verkar lite på gång igen. Ja, jag tycker det är lite klurigt med tanke på efterspåret på Ulrika Cash. Kanske det finns något roligt skrällbud i det här loppet. 9:e loppet, 6:e avdelningen. Misko Light är favorit från ett passande 3:e spår. Men jag vet inte om jag spikar. Jag tycker... Ett Adolf Online börjar hitta rätt stil, inte oäven. 4 med The Match fick vinna efter smyga mer i längsta senast. Offshore Man har ju 12:e spår den här gången och det drar väl ner möjligheterna efter en annars imponerande årsdebut då, där den steg undan på ett bra sätt. Ja, vi tar några hästar i alla fall. Den 7:e avdelningen, favorit blir väl Proves Kronos, kommer också med raka segrar, 5 eller 6 stycken är det nu i det här laget. Men ett 11:e spår kan ställa till det, bör garderas, finns en del fina hästar. Jag tycker ett Full Forward väntar vi med spänning på. Årsdebut där, det är ju en häst som lovar en hel del under fjolåret. Natasha Crown, inte dum häst heller, häst nummer 6 med lopp i kroppen. Den nämnde jag tidigt. Caviar Schoolcard har form men tyvärr inte ett läge den här gången med 11:e spåret.
Ja, favoriten har i alla fall ett jobbigt läge och bör synas. Sista avdelningen, mycket fint långlopp, avslutar vi med årsdebut på Claes Boko, nummer 6, springs på startfållan. Det kan bli tidig ledning, men här är många intressanta hästar. Divine Rust, nummer 8, övermäktigt motstånd senast, kanske går ner i klass igen som det känns den här gången. Och vi har ju Punkare med sin Alvena Nonstop som kom fel på det senast, visade i alla fall fortsatt form. Och så Stand Out då. Nybliven 4-åring, årsdebut. Ja, den kan ju vara hur bra som helst, även om Melander brukar behöva något lopp i kroppen. På startfållan varnar vi också lite för President Bravur som faktiskt är, och glöm inte heller 2 Hängda Hålryd. Hur bra var inte den senast? Måste sträck på kupongen. Det finns några plockar i sista avdelningen, men det känns som att spikarna kommer i början och så får vi ha råd att ha garderat lite till slutet när utdelningen ska gå i höjden.